Det är så att jag har burit med mig den här historien väldigt, väldigt länge, i flera decennier. Och sen så tog jag beslutet att nej, nu måste jag göra det här. Patrik, det närmar sig världspremiär för din film Düsseldorf, Skåne. Hur går tankarna? Ja, men jag är spänd såklart. Det är, vad ska man säga, slutpunkten här på en lång resa. 5 år har det tagit. Så att, det är klart att jag är spänd av förväntan att den äntligen ska få möta en publik. Syntmusik är uppenbarligen en väldigt stor del av den här filmen. Men vad har syntmusik betytt för dig? Alltså för mig så var det ett sätt när jag var 15, 16, 17 och gick igenom lite tuffa saker i mitt liv. Att liksom stänga dörren till pojkrummet och kunna skapa en ljudvärld faktiskt. Skapa en värld att fly in i. Så att, och sen är det också det är ju en coming of age-historia. Och när man är i den perioden av sitt liv så är det ju naturligtvis viktigt att träffa likasinnade och träffa människor. Och så, där. Så det var också mitt sätt att ta mig ut liksom, från pojkrummet och träffa andra syntare. Jag hoppas att publiken tar med sig vilken oerhörd kraft det finns i kreativitet och skapande just när man går igenom någonting svårt och tufft. Och hur mycket man kan hitta i det liksom för att bygga upp sig själv. Och att vi får inte glömma bort det, den kreativiteten. Och naturligtvis, det här är en kärlekshistoria, så att jag hoppas att man känner för karaktärerna och blir berörd av det.